Reflexiva pronomen. Reflexiva pronomen används när subjektet och objektet är samma person. Till exempel, jag tvättar mig. Jag är subjekt och mig är objekt. Du tvättar dig. Han tvättar sig. Vi tvättar oss. Ni tvättar er. Och de tvättar sig. Jag blir mig, du, dig, han, sig, hon, sig, den, sig, det, sig, vi, oss, ni, er, dem, sig.